Hej, mitt namn är Emil. Det här är Gustav. Vi har precis fotat Brickstalls AV17-kollektion. Som heter Lost Explorer. Namnet är hämtat från Sir Franklins Lost Expedition. Som var en expedition som försvann 130 män stark på Nordpolen. Som senare hittades av en Sir Francis. Och det är även namnet då, Francis, på vår keypiece. En parka som är inspirerad av inuiternas parkas. Och det är även då de parkas som modsen hade på sig var också inspirerade av inuiter. Och modskulturen, den brittiska modskulturen, har alltid varit en väldigt stark influens för Brickstall.